Tjena kungen! Kommer du hit, ja? Där har du den. Oh, herregud, jag blev ju livrädd att det var det röda som kom. Det var, man får inte hålla den. Mellan. Kolla! Ja, det trycker den. Ja. Ja, jag hade skrivit 3-2. Nu står det 3-1. Aldrig så gjort någon eftersläng i hela min tid. Han har bättre än nej! Och han har bollen. Oj, oj, oj. Så nu jävla. Där. Jävlar! Det är en jävla balja! Han är ute och kör!